Ja, idag är vi på Nobelmuseet för att göra plats för lärande. Det är en workshop i två delar med inbjudna deltagare från när och fjärran. Det vi funderar på, det är hur kommer det sig att trots att vi ser på kunskap på ett helt annat sätt idag än vad vi gjorde för bara 10-15 år sedan, så ser våra rum för kunskapsförmedling ser så lika ut, både klassrum och museer. Och hur kan vi föreställa oss rum som kanske inte bara ser nya ut utan till och med går före och inspirerar och hjälper oss att förmedla kunskap på nya sätt? Så det är vad de sitter där inne och bygger ihop nu. Nya kunskapsrum. Det är allt möjligt från en professor i didaktik till experter på digitala medier och museipedagoger som samarbetar, för att vi tror att vi behöver tänka tvärdisciplinärt när vi ska bygga de här nya rummen. Ja, nu står vi utanför Nobelmuseet och här inne pågår för fullt den här workshopen som Nobelmuseet, Riksutställningar och RATS arrangerat tillsammans idag. Där ett antal personer grottar ner sig i frågor kring rum för lärande då. Och ganska öppna frågor som vi bollar med om hur man kan skapa intressanta rum för lärande. Nobelmuseet som finns här bakom i gamla Börshuset, vi har funnits här sedan 2001. Och det här är intressanta frågor också för oss. Det här är vi är ganska trångboda här, trivs väldigt bra här på museet, men ganska trångboda. Och om ett antal år kommer Nobelmuseet med största sannolikhet att flytta in i nya lokaler. Och då kommer det bli jätteintressant för oss att fundera kring hur vi ska disponera de lokalerna och hur vi kan skapa rum för lärande där. Så för oss är det jätteintressant att vara med och diskutera.